avgår Järnvägspodden. Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till ännu en säsong av Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen, med mig Ulf Karlsson. Och med mig Staffan Sporre. Säsong och säsong, det är väl en ny termin kanske? Ja. Men det är hög tid att sparka igång hösten såklart, efter semesterfirande, och vi gör det med ett tufft och högaktuellt ämne, nämligen urspårningen på Ostkustbanan den 7 augusti. Man kan ju tänka att det borde vara mitt jobb som kommunikatör att anmärka på ord där, men jag bjuder på den. Men om det är klimatförändringar som gör att höststormarna nu börjar ankomma redan i augusti, långt före en normal tidtabell, det kanske vi ska låta vara osagt. Men att förändringarna i klimatet är något som påverkar anläggningen på flera sätt, det tror jag vi kan vara ense om. Ja, det tror jag också. Och våran gäst är Anna-Pia Lingemyr som är enhetschef på Trafikverkets underhåll i distrikt Mitt. Vi ska prata om vad det var som hände, hur det kunde hända och hur det kunde hända även när alla gjorde precis vad man skulle. Mm. Och vi hade ju tänkt att få med ett lite bredare anslag om effekten av ett förändrat klimat. Men det får bli en fråga vi helt enkelt får återkomma till. För det är liksom inte utan att man blir lite mer nyfiken på hur och när vår anläggning ska skyddas mot en allt mer upprörd moder natur som gör att värmeböljorna blir hetare, regnen kraftigare och stormarna hårdare. Mm, precis, och då inte bara mediestormar. Nej. Men istället då för den här lite bredare blicken så blir det lite prat om vad som har hänt sen vi hördes av sist. Det är ju lite omotigt för att uttrycka sig milt. Inte nog med att vi har en orolig omvärld, vi har en sol som har lyst med sin frånvaro och vi har Putinpriser och personalbrist och ganska många svarta rubriker. Mm, det är som någon sitter med en liten störsändare. Bara sista veckan nu så har det varit en hel del oönskat så. Det har varit översvämningar här, elfil där, en neddriven kontaktledning och lite uppkörda växlar. Men vi ska inte spåra ur helt nu, utan det finns ju också några ljuspunkter, även om man kanske får leta efter dem med både ljus och lykta. Men nu är det verkligen dags att låta våran gäst komma till tals, så jag säger: välkommen till Järnvägspodden, Anna-Pia Lingemyr. Tack så mycket. Vi tänkte vi får börja med en liten presentation. Vem är det vi har med oss idag? Ja, jag heter alltså Anna-Pia Lingemyr. Jag är enhetschef på distrikt Mitt på underhåll järnväg. På Trafikverket alltså. Och det vi ska prata om är ju urspårningen mellan Iggesund och Hudiksvall den 7 augusti. Vi börjar med en recap, tänkte vi. Vad var det som hände? Ja, det var måndag den 7 augusti. Många var ju tillbaka precis efter semestern här. Jag hade jobbat en vecka. Det var en vädervarning vi hade fått inför den här dagen. Jag hade själv upplevt åskovädret hela natten som var rätt enormt även här i Gävle där jag bor då. Det var ändå en ganska fin förmiddag här, men strax före klockan 1 och så ringer trafikledningen mig och berättar att vi har en urspårning strax före Hudiksvall. Man hade då redan satt ner hastigheten på sträckan till 40 km i timmen, fick jag också veta där. Och sen var ju då fel och verkligen utkallad, inte hunnit på plats, utan det här tåget, som nästa tåg som då passerar, spårar ur. Och sen har vi alla säkert sett bilderna på hur det då ser ut, att det är tre vagnar som har gått ur. Och den ena ligger då i slänten ner och lutar ganska betänkligt. Är det här en sträcka som är känd och var känslig för kraftig nederbörd? Det har ju mig vetligen aldrig liksom kommit så här mycket regn just här på den här platsen. Och det är inte att vi har ett vattendrag som vi bevakar här, att det brukar stiga. När vi får de här rapporterna, vi har ju en tät dialog med trafik och de har ju dagliga väderkonferenser och så. Och delger oss om det är oväder på gång. Och det här delgav de oss också att ja, men nu förväntas det mycket regn här. Det kan bli på vissa ställen upp mot 100 mm. Vad behöver vi ta för åtgärder? Och då tittar vi på kända sträckor. Och då har vi ett ställe som ligger lite söder om där, mellan Boda och Iggesund. Där en kärn som på grund av ökad vattenflöden och tryck ofta stiger och kommer nära banvallen. Så där satt vi ner hastigheten och där hade vi bevakning. Det var många översvämningar på andra ställen i Hudiksvall, men ingen som hade påverkat järnvägen så. Men jag fick också veta då att det är väldigt mycket vatten inne på bangården i Hudiksvall också. Och samtidigt så var det väldigt mycket vägar som började spåra bort i det här området också. Jag såg några bilder uppifrån Dellensjöarna. Det såg ju helt overkligt ut där med grusvägar som var helt bortspolade. Ja, men precis. Det är liksom ofattbart. Det ser ut som en uttorkad flodfåra istället för en skogsbilsväg nu. Och just där det här sker då, så kommer man ut ur en tunnel och man är på väg in mot Hudiksvall i den här kurvan. Och där finns det inte ett vattendrag. Det var inte ett vattendrag som vi visste att vi skulle bevaka eller se att här var det risk. Men den här lokföraren som då passerar här
strax före det här tåget rapporterar ju då in att det är väldigt vattensjukt här. Det står mycket vatten i banvallen. Och det finns ju dränering och det finns ju trummor liksom här, så att vi har ju en omhändertagande av det vanliga dagvattnet om man säger. Men det fanns ingenting som säger att det här var väldigt ett känt ställe eller vanligt att det skulle svämma över. Men geoteknikerna tittar ju nu också tillbaka i tiden. Har vi sett någonting liknande kring den här? Och det får ju komma med i den stora utredningen sen liksom. Vad kan det här ha berott på? Hur ser det ut i hela området runt omkring och hur har det utvecklats? Det har varit mycket diskussioner kring det här hygget som är där, att man har tagit ner skog på ömse sidor om järnvägen här. Kan det ha påverkat? Ja, det vet jag inte, men det tittar de på nu i en större utredning då. Och du var inne på föran på tåget som passerade innan nu då, och som rapporterade, det var därför vi sänkte hastigheten. Hur lång tid innan 562 då, som ju tåget hette som spårade ur, hur lång tid innan det tåget passerade det tåget där man rapporterade om det? Jag har inte den exakta tiden när den rapporten inkom, men som jag uppfattade så är det runt en 40 minuter innan som den passerar och talar om då att han ser mycket vatten i det här området. Och det rapporteras då in till trafikledning som bestämmer då att ja, men vi sätter ner hastigheten i väntan på att vi kan få ut en felavhjälpning, en besiktningsman på den här platsen. Hur lång var sträckan som rapporten avsåg då? Jag vet inte exakt, jag har inte hört det här samtalet så, utan jag har ju fått återberättat då via driftledarna som är de som kontaktar oss på underhåll, och sen så finns det ju flera olika funktioner inom trafik då, de som tar emot det här och så vidare. Jag fick senare under veckan när det hade hänt och höra via media att han hade rapporterat in att det gungar. Det är ingenting som jag fick höra när det inträffade, så jag vet ju inte exakt vad som sa. Ja, men gungade på en viss sträcka eller exakt vart var det mycket vatten, men det var liksom det här området, för det var ju precis här vi hade satt ner till 40. Ja, men i det läget då, alltså, det är ju så, som gammal fjärrtågklarerare så vet man, får ett samtal, föraren ringer och säger det gungar till lite, det ser dåligt ut, vad det nu kan vara, men det går att köra om man sätter ner hastigheten. Alla agerar utifrån den fakta man har, föraren utifrån vad den ser och fjärren utifrån vad säkerhetsföreskrifterna säger. Det känns ändå som att det måste ha gått väldigt fort från att läget var lite illa till att det var jättedåligt, och ändå har ju alla gjort precis som man ska. Ja. Det har ju gått väldigt fort där, men man tänker att det är en halvtimme, 40 minuter ändå. Det finns en del filmer, om man har sett till exempel på SVTs Instagram, såg jag att en film där några står och filmar sin väg, en skogsbilsväg i det här området eller en grusväg, som bara sköljer bort. På bara en minut så kommer till sist, där låg det ju då en trumma då, men som kommer uppflytande och sköljer iväg. Så sånt här går ju så otroligt fort. Så även om det hade kommit mycket vatten och det kanske var mättat strax före själva olycksplatsen, och det har vi också sett sen när vi kommer på plats, att det forsar vatten, men det är en bit ifrån där det sen har brutit igenom banvallen, så har ju vattnet då hittat en väg från berget och kommer liksom plötsligt ner med en väldig kraft och går igenom banvallen och har ju då underminerat, och det är ju ingenting man ser, alltså den lokföraren som passerade där förut, han kan ju inte se hur det ser ut under, utan han kör ju över 100 här liksom och ganska snabbt, så han har ju ändå gjort en bra observation här och sett det här och rapporterar in det, att det här är någonting som inte ser ut som det borde göra liksom, här måste vi nog kolla, men det är ju omöjligt för honom att se liksom och bedöma hur det ser ut under, och det är ju också för den som tar emot samtalet, så alla agerar utifrån den informationen vi har där och då. Jag har fått den frågan också, varför körde ni över hålet? Man ser ju på alla bilder som kablas ut i media efteråt, så är det ju ett hål bakom sista vagnen. Men det var inte det som lokföraren körde över. Han hade ju naturligtvis stannat om det var ett hål där. Liksom. Men när han kom så släpper det här under tåget med den belastningen som då blir när han kör där. Så rasar och rämmar det. Och efter att tåget har spårat ur och lagt sig, så hade vi också ett mycket större ras där. Och det blev som en kraftig bäck rakt igenom banvallen. Vi kommer tillbaka lite senare i samtalet om liksom vad som händer nu och framåt. Sådär. Men jag tänker, vi är en sån här urspårning. Kan du bara beskriva lite kort hur processen ser ut då? Från det att larmet går då? Från föraren till trafikledningen till entreprenören och sen till underhåll? Föraren ringer ju då såklart in, rapporterar in till trafikledning, och räddningstjänsten kallas ju ut omgående. Det som händer hos oss på underhåll då, det är ju att OPA kallas ut, olycksplatsansvarig. Det är ju en tjänst vi köper av våran entreprenör. Men han är på plats och representerar ju Trafikverket. Så det sköter trafikledningen direkt. De här sakerna de kallas ut. Man tar om hand om det där akuta man säger. Sen i nästa steg då så
är det driftledaren som står närmast i kontakt mot oss på underhåll. Han ringer då i det här fallet till min underhållsingenjör Bana, som direkt begav sig upp till platsen, och jag hade även en till kille som åkte med. Så vi har, inom en kvart från att det här händer så har jag två killar på väg upp dit för att bistå och för att vi ska få en uppfattning om hur ser det ut, vad behöver vi göra. Jag fick larmen liksom direkt efter dem där då, och det jag gör ju inte så mycket i min roll där och då, utan för mig blir det mer invänta information. Jag får så mycket som vi vet i det här läget då från driftledaren som sitter med och hör vad som händer inne på trafikledningscentralen också och kan ta det vidare till mig liksom, så jag får information. När då OPAN är på plats och räddningstjänsten börjar evakuera här, så är det ju de som jobbar i team som blir liksom den här krisgruppen på platsen som beslutar hur behöver vi hantera det här. Vart är det säkert att ta ut folk i ett sånt här läge ute på linjen? Det är lite mitt i skogen. Det finns ju en gammal banvall som är där vi sen då byggde den här vägen fram. Men i det där läget så var det rätt oländig terräng. Så de behöver ju sköta en operation där med hur ska vi få folk därifrån. Och sen så börjar ju jag samtidigt som sitter kvar på mitt kontor på min kammare börjar då tänka så här, okej, vi måste när det här är klart, alla satt i säkerhet och så döma skadorna, planera en bärgning och planera en återställning. Och då har vi flera funktioner som gör det här parallellt. Vad behöver vi ha och vad behöver vi skaffa? Vad behöver vi veta innan vi tar nästa steg? Hur många är det som blir involverade? Hur stor liksom organisation sätter vi på fötterna när det här händer? Vi har ju inte ett jättestort team i det här, utan här är ju då de som driver baskontraktet. I det här läget så var det ju egentligen våran underhållsingenjör Bana då, som också dessutom var projektledare i tillfället, och som projektledaren hade semester. Så sånt här tenderar ju gärna hända när det är semestrar och lite kortare om folk. Men i det läget, när det blir någonting så här stort, så har vi en fantastisk organisation. Alla kliver in och hjälper till som behöver hjälpas till. Så vi var egentligen i teamet som jobbade nära det här en handfull personer, och sen så har ju trafik också ganska många funktioner. Vi har kommunikation som kommer in. Sen fick vi väldigt mycket stöd från övriga organisationen också, resurser som vi inte har. Till exempel så kom investering med markförhandlare och erbjöd sig hjälp ganska snabbt. Vi fick geotekniker lånade från investering också som kunde komma ut och hjälpa oss och så vidare. Så att inom Trafikverket blir en ganska stor organisation, men just hos oss i min enhet då, så är vi bara en handfull som jobbar med det här. Det satt ju folk på tåget också, det får vi inte glömma. Vad vet du om hur evakueringen gick till? Jag vet att de som jobbar ombord på tåget ska göra en stor eloge, för det jag har hört från alla man har pratat med och fått höra vidare så här, det är att de agerade otroligt proffsigt och bra. För det här är ju inte en situation de är van vid, tack och lov. Det är inget som händer särskilt ofta. Men de hade varit lugna och tydliga, och man flyttade alla passagerarna från de bakre vagnarna till en främre och inväntade då räddningstjänsten och höll liksom ett lugn och informerade sig. Lokföraren hade också gått runt, som jag har fått återberättat, och pratat med alla, sett till att alla mådde så bra man kan i situationen och behöll lugnet här. Och sen så tog ju räddningstjänsten och som sagt ut dem via en del via fyrhjulingar. Men några valde att gå själva också, som kände att de kunde göra det. Och jag har sett någon sån här film som var på någon tidning eller något media som någon läsare har skickat in, där han går själv, en liten kille, och filmar. Och det är ju vatten upp till knäna alltså. Så att det måste ha varit en väldigt speciell situation att liksom behöva ta sina väskor och allting, kliva ur det här tåget här ute, inte helt ute i skogen, men strax söder om Hudiksvallen då, och behöva gå en bit ut från den här platsen. Jag har också förstått att allting gick bra, men och när människorna var satta i säkerhet då var det ju dags för bärgning. Vad hade vi för utmaningar där? Jag tänker att marken var ju av uppenbara skäl rätt mättad på vatten. Ja, så var det ju. Och här insåg vi ganska snabbt då att det här blir ingen vanlig bärgning. Urspårningar hände ju, och min första tanke var nog ändå så här att ja, den har klivit ur, ställt sig på sidan här i banvallen. Vi måste sätta alla i säkerhet. Men sen blir det liksom att vi lyfter upp det här, rullar undan tåget, och så kan vi titta och bedöma vad är skadorna. Det kan ju vara, det vi hade fått i första rapporten också var att kontaktledningen inte påverkar liksom, så att det är ingen fara så, och då kan vi också ta ut folk. Hade den rivits ner och haft en annan situation, behöva säkra upp delmässigt också. Men det var okej, så jag började ju tänka lite, ja,
vi lyfter upp det här och så sen så återställer vi. Sen när vi får se bilderna så inser man att det här kommer att bli en jätteutmaning. Alltså för det forsar vatten, det fortsätter forsa vatten. Prognosen säger att det blir mer regn den här veckan. Och så måste vi bedöma skadorna, och då har vi också ut en restvärdesledare som är en beroende som bedömer liksom skador och omfattning, men hur ska vi gå tillväga? Det här tåget har ju klarat sig relativt bra. Det var ju inga större skador på det, utan här gäller det då att ta tillvara på att vi inte skadade mer under bärgningen, och samtidigt måste vi fram med någon form av kran som ska klara att stå här. Hur ska vi få fram den? Så väldigt snabbt efter det här så börjar vi direkt planera för att vi måste förstärka upp den här lilla vägen som finns nedanför. Och det är den gamla banvallen som då var otroligt vattensjuk. Så där börjar ju en del hos entreprenören beställa in maskiner, få fram, bygger en väg. Och sen inser vi att det här kommer inte ta tid. Så här har vi ändå tid nu medan vi gör det och funderar på hur ska resten gå till. Och då kommer ju experter på det här då som hanterar bärgningen som vi har avtal med och sköter bärgningar åt oss och har gjort liknande lyft på svåra ställen tidigare. Men det har varit otroligt medieintresse kring det här mot vad vi var med om förut. Vi har haft urspårade godsvagnar långt ut i skogen på andra bandelar, och det har varit intressant när det hände. Sen att vi hade massa stora kranar och lyft har inte varit lika stor media. Så det var nog lite ovant för både oss och för entreprenören att det skulle bli så intressant med just de här kranarna och hur vi skulle få fram de här. Blir den här vägen kvar nu? Man bygger den och sen får man ta bort den igen? Eller hur funkar sånt? Ja, när det sker sånt här så vi hade ju väldigt tur här nu att vi fick in hjälp av markförhandlare som är proffs på hur vi hanterar det här. För vi behöver ju direkt där då börja säkra en väg och bygga. Men det är ju inte våran mark, och vi måste ju säkerställa att den som äger den här marken får tillbaka det vi har lånat under den här tiden. Så här pågår en förhandling nu med de markägarna, en dialog då. Och den här vägen blir ju troligen kvar, för det fanns ju en form av väg där. Men vi har ju fört på massvis med massor för att det ska hålla för tre stora kranar och så vidare. Och sen så har vi byggt den här platån som ungefär 20 gånger 100 meter, mellan 1,5 meter hög, full med bärande massor då. Så där har vi ändå en dialog med markägarna, hur vill de göra med det här? Vi behöver ju återställa, det är ju så vi ska göra. Säger de att nej, men jag vill ha tillbaka min mark som den var innan, då är ju det vårt uppdrag att återställa. Det, apropå bärgningen i sig, så är också fattat att de här fordonen inte har några lyftöglor. Hur löste man det? Ja, det stämmer. De hade ju inga lyftöglor, så det var ju en del i utmaningen hur vi skulle lyfta det här. Alltså man svetsade på balkar för att kunna lyfta i. Och det var ju också en utmaning med att det var så sankt, och några dagar efter det här, innan det liksom stannade av i marken och blev lite fastare också, så vågade vi inte heller gå så nära. Det fanns ju en väldigt stor rasrisk. Så det tog ju tid dels att bygga väg, men det tog också tid att kunna komma fram och bedöma. Och på onsdag förmiddag då hade man ett möte där SJ som äger tåget då och Euromainson med den företag som hjälpte oss med bärgningen deltog, och vi deltog, och det var expertis kring det här där man tittar på okej, hur gör vi här då? Så man svetsade på balkar för att kunna lyfta i, och så sen så la man en form av lyftmatte runt då för att kunna lyfta upp hela den här sista vagnen, och det var den som lyftes då med två stora kranar, och så sen de två vagnarna som låg framför var ju betydligt lättare lyft. De kunde lyftas direkt upp på spåret. Mer som en traditionell bärgning som är van vid dem. Men den här som låg då så illa till och hade sjunkit ner en hel del i sanden. Där var det ju svårt. Vi lärde ju få bort sand kring hjulaxlarna innan vi kunde liksom komma åt det och så också. Så att det var mycket special kring lyftet där. Och förutom vattensjuk mark och frånvaron av lyftöglar, så ett begrepp som också kom upp och kanske påverkade hela arbetet, olycksturister. Jag hade aldrig hört talas om just begreppet olycksturism, men det som hände här, det var ju enormt medieintresse direkt, såklart. Det är en ovanlig händelse att ett persontåg spårar ur, ligger på det här sättet, ett stort hål i banvallen. Och sen dagarna efter så kanske man tänker att det skulle lägga sig lite. Vi jobbar i lugn och ro här och får ta reda på det här. Men det var enormt spring i det här området. Det var mycket journalister som ville komma nära, ta bilder, ville veta vad gör vi, hur går det. Men det var också väldigt mycket privatpersoner. Och då var det en journalist som frågade mig, har ni olycksturism? Och jag lärde, men vad är det? Jo, sen, det finns då
grupp med människor som delar med sig av att ta snaskiga bilder på olyckor och vill komma så nära som möjligt och är intresserade av sånt här. Och det var så främmande för mig. Men man ser ju också om du passerar en trafikolycka så är det fler folk som filmar en och hjälper till. Jag kan inte förstå hur vi har hamnat där. För mig är det helt ofattbart. Här fanns det ju inga skadade människor som tyvärr eller så liksom att ta bilder på. Men det var väldigt intresse av att komma nära det här tåget och få bilder och på den här platsen. Så att det slutade med att vi lärde sätta in väktare för att de som jobbar där skulle få jobba i fred och att inte någon skulle råka illa ut i och med att det förelåg risk för ras också. Apropå risk för ras och olyckor, den värsta olyckan i svensk järnvägshistoria var Geto 1918, och den berodde ju på att marken och banvallen hade blivit underminerad av regn bland annat då. Det var ju en olycka som ledde till att vi fick en utveckling av geotekniken. Står vi inför ett nytt utvecklingssteg nu som du säger det? Ja, men jag tror det faktiskt. Och just getolyckan var ju det som poppade upp i mitt huvud direkt när det här hände också. Järnvägsmuseet här i Gävle ingår i vårat underhåll och jag hade varit där hos Henrik Reuterdahl alldeles före min semester och tittat då på det här loket och vi pratade om den olyckan och det som kom efter det. Och när det här hände så var det faktiskt en av de sakerna som poppade upp så där direkt hos mig. Det här är våran moderna sån olycka lite kändes det som och nu måste vi ta nästa steg på något sätt. Jag tror vi står inför ganska stora utmaningar för jag tror inte vi förstår hur snabbt klimatförändringarna kommer att påverka oss. Vi måste skynda på all våran omställning tror jag. Vad skulle kunna ett sånt här utvecklingssteg innebära då? Vad är det vi tittar på då? Är det hur vi bygger eller hur vi underhåller eller... Jag tror det både och. Jag tror att vi gör mycket idag. När vi bygger så bygger vi på ett helt annat sätt. Ostkustbanan är 100 år gammal och sen har den dragits om genom åren och den har ju byggts om och förbättrats och så vidare förvisso. Men jag tror att det vi behöver göra nu kanske är att öka intervallen mellan våra besiktningar eller påskynda utbyten eller dimensionera upp vissa trummor, dräneringar och sånt. Och ja, men helt enkelt skynda på det som vi faktiskt ändå gör. Vi besiktar och underhåller hela banunderbyggnaden med ett visst intervall. Men vi kanske ska skynda på den. Men det kräver ju också att vi får tid i spår och utföra de här åtgärderna. Och just nu ser jag det som den största flaskhalsen för att vi ska kunna snabba på underhållet eller ombyggnationen av järnvägen. I just det här specifika fallet då, alltså när vi återställer spåren nu då, gör vi det ett till ett eller finns det några grejer vi kan göra för att säkra för framtiden? I just det här fallet nu då så får vi ta hänsyn till att här har vi en ny bäckfåra som inte fanns tidigare. Och vattnet har ju brytit den här vägen nedför berget och den fortsätter nedanför banvallen. Så här har vi lagt in en ny trumma för att ta hand om att den kommer ju att fortsätta rinna där om det blir mycket vatten. Sen så ser vi över hela området, vår geotekniker gjorde en överflygning för att bilda sig en uppfattning om vart kom det ifrån då? Var det liksom bara regnet eller kan vi se att det fanns en propp någon annanstans som sen släppte? Så vi tittar samtidigt på en större bild också, det gör vi. Men mycket är liksom ett till ett när det ska gå ganska snabbt här nu för att få tillbaka banvallen, upp med ett spår, börja trafikera igen. Men vi kommer att se över större liksom del av just det här, den här platsen då, när vi får veta lite mer om ja, men varför inträffade det här och kan det inträffa igen då, så att vi tar lite mer åtgärder. Jag kan ju spontant känna att det går väldigt fort att återställa en anläggning så här efter de här skadorna som ändå uppstår, men att det inte riktigt kommer fram i rapporteringen. Så känns det lite otacksamt att det inte omvärlden visar någon form av uppskattning och förståelse för de utmaningar och det engagemang och den kraftsamling som krävs för att i obanad terräng få ut maskiner, bygga väg, få fram material och sen under ganska kort tid då återställa en... Nu vet jag inte hur lång sträcka ni behövde återställa, men det kändes som att det är ett rätt stort jobb, men att omvärlden nästan... Ja, det var väl... Precis det vi förväntar oss. Man förstår inte omfattningen. Nej, men så är det nog. Och det jag tycker ändå har varit bra i det här. Lokal media har varit väldigt intresserade hela processen. Och få veta hur återställer vi ni? Vad bygger ni? Vi hade en pressträff veckan efter det hade inträffat då. När vi höll på att bygga upp banvallen. Och under den korta tiden jag stod med lokaltidningen där. Så la man slipers. La på ett par räler och började knäppa fast. Liksom, och det växte fram ett spår. Och då tror jag liksom ändå de tyckte så här att det var ju rätt häftigt att se vad snabbt ni kan jobba. Fast det var ju ett hål här för bara någon dag sedan att vi ändå gjorde ett bra jobb. Och
Våra entreprenör har ju jobbat i skift för att få det här att gå ihop, och det är ju mycket som ska klaffa. Vi ska ha personal för att klara det här, för vi har ändå trafik på övriga delar av vårt kontraktsområde som de också måste sköta om enligt sitt ordinarie uppdrag. Så det är väldigt många som ställer upp, och det är väldigt många som ser till att det här funkar. Och det gick precis på våran prognos också på de här dagarna när vi skulle kunna återställa. Så att det var ett väldigt bra samarbete och så. Men jag tror, precis som du säger, det finns inte riktigt den förståelsen för att det här är komplext och svårt. Det är inte bara att krafsa tillbaka en jordhög och så kör vi. Utan det är mycket som ska säkerställas så att det blir korrekt. För det är ändå millimeterprecision i järnvägen fast den är stor och tung och stora saker liksom. Det börjar bli dags att runda av. Om vi blickar framåt nu då, eller blickar bakåt och framåt samtidigt, så undrar jag vad vi har lärt oss, och gör vi någon utvärdering med både på Trafikverket inom olika verksamhetsområden men också med branschen? Gör vi några utvärderingar av det här nu? Ja, vi gör ju alltid utvärderingar efter alla såna här händelser och tittar på vad gjorde vi bra, vad gjorde vi mindre bra, vad ska vi behålla och vad ska vi förändra. Så vi har lärt oss massvis på det här, och vi ska självklart ta tillvara på allt det här. Bland annat så fick vi ju den här förstärkningen med hjälp av markförhandlare och teknik från annat vi, och där pratade vi nu lite snabbt med dem. Vi är fortfarande mitt i processen, men att vi ska sätta oss ner så att de bättre kan hjälpa oss nästa gång. Vad behöver de? De behöver ju en bild av hur såg det ut innan vi började bygga den här vägen. Så de sen efteråt kan säga, men vad är det vi ska återställa? Och sånt kanske inte vi tänker på när vi står där mitt i händelsen och bara ska se till att det här löser sig och vi kommer fram här igen. Så vi gör olika såna här uppföljningar internt och mellan de lilla gruppen, min grupp. Okej, vad gjorde vi som var bra, mindre bra? Sen gör vi det också i det som jag har som trafiksamverkan och med trafik. Och där har vi ju haft en del såna här tuffa situationer under åren, och vi har utvecklat ett väldigt bra samarbete. Och tack vare det vi då har diskuterat efteråt och lärt oss, så flöt det här på väldigt bra. Vi hade ett väldigt fint samarbete i den här trafiksamverkan. Och med kommunikation kommer vi också ha mycket erfarenhetsåterföring. Jag är ganska ny att bli kastad framför kameran och intervjuerna och allt det här. Jag hade ett fantastiskt stöd av de som är proffs på det. Så där kan vi också lära oss väldigt mycket. Hur ser tidplanen ut då? Vet vi till exempel när haverikommissionens utredning är klar och när man kan ta del av den? Mellan 4 till 6 månader är det jag har hört att det tar för dem att göra den här utredningen. Sista frågan då. Den här typen av oväder brukar ju komma på hösten. Hur laddar du nu för den närmsta tiden? Nu håller vi på för fullt, inventerar och ser över liksom skadorna efter det här i hela vårat distrikt. Vi hade ju också en del skador på järnvägen i Dalarna. Rättvik-Tällberg var ju avstängt under de här dagarna. Vi hade stora skador i Åre. Hela sträckan Åre-Bräcke så föll en väldig massa träd. Det var så vattensjuk mark så att det räckte med att du blåste lite på det så bara föll det där. Så vi ser över sånt som vi kan förbereda oss med och ta reda på resten efter det här. Vi gör ju det akuta, vi får igång trafiken, men vårt jobb fortsätter och det kommer att fortsätta under en lång tid för att säkra upp så att det inte händer. Vi kan inte säkra oss mot allt, men vi försöker så mycket det bara går. Det låter tryggt, och du sa att du var inte så van med att kasta framför mikrofoner. Jag tycker att du har utfört den här mikrofonjobbet alldeles utmärkt. Och jag kan bara säga stort tack, Anna Pelingemyr, för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Tack själva. Du har ju själv suttit som tågklarerare för länge sedan. Ganska länge sedan ändå. Hur var det? Liksom, fick du något sånt här samtal? Vad tror du? Har det hänt mycket liksom i hur det här hanteras, eller var det samma då? Ja, det började ju bli fler år sedan än vad jag vill erkänna, det ska vi väl säga först och främst. Men alltså, motsvarande sånt här samtal har ju i princip ingen fått höll på sig på länge, tack och lov. Sen är det klart att man får väldigt tuffa samtal ibland. Vad som har hänt, den röda tråden är fortfarande densamma i liksom hur det funkar och det Anna-Pia beskriver om hur dialogen går till och såna här saker. Så att det är väldigt mycket lika. Men som fjärrtågledare att ta emot det samtalet, alltså det gör ju... Alltså minst sagt ont i magen innan man liksom har hela bilden klar för sig. Så är det ju. Men sen ska man också komma ihåg att fjärren som tar emot samtalet har ju otroligt stöd i rummet. Alltså så. Det är liksom, händer en sån här sak så är det ju liksom, det är inte bara jag som sitter vid panelen som får ta smällen. Även om det är där man gör mest jobb. Men det är liksom ett helt rum som stöttar den. Så det brukar vara, liksom fin backning. Så. Det var en kraftsamling man gjorde på underhåll, men det var
med andra ord också en kraftsamling då hos, i det operativa rummet förstås. Det är jag helt säker på, absolut. Jag ska bara säga en sak då som inte riktigt kom fram i samtalet, och det var hur många meter det handlade om som behövde återställas. Och den uppgiften har vi fått från Anna-Pia nu i efterhand då. Det var ungefär 100 meter. Mm. Och det hon pratade om är komplexiteten som man i gemen inte har förståelse för. Det är väl lite symptomatiskt för järnvägen i stort, kan jag tycka. Det blir bara ännu större magnitud när det blir en sån här händelse, men det är väldigt mycket på järnvägen som är, hur svårt ska det vara? Alltså från ditt håll då, alltså som kommunikatör och från det skrået, är det något du tänker på särskilt kring det här? Ja, jag tänker lite kring mediedramaturgin då. Alltså, det finns ju en känsla av att man är ute efter att hitta en syndabock. Men alltså här ska man ju kanske hellre prata om hjältar då. Och jag tyckte att Anna-Pia på ett otroligt föredömligt sätt lyfte fram alla de olika kompetenser från både olika delar av Trafikverket då, men också hos järnvägsföretaget i fråga nu och entreprenörerna, och räddningstjänst och många fler då, hur man tillsammans har hanterat urspårningen och alla de liksom följdverkningar som blir, allt från markförhandlare till geotekniker och kranförare och sådär. Jag tycker det blir som en superhjältesaga lite av alltihop egentligen. Den kanske inte riktigt kommer fram. Vi får göra vad vi kan ändå. Ja, men precis. Vi vill dra väl vårt strå till den stacken nu då. Jag tänker vi lämnar samtalet och får vi väl återkomma till klimatfrågan, så kör vi lite nyheter istället. Yes. Tåktelegram. Ja, men vi inleder med punktligheten. Det blir lite summariskt och tanken är att hela sommaren ska sammanfattas när augusti är till ända, och det är ju ganska snart. Men ja, lite dystert får man väl säga att det är. Det kan ju vara så att vi i sommar har sett den lägsta punktligheten på hela 2000-talet faktiskt. Och en bidragande orsak till den här låga punktligheten är att bland annat då att kortdistanstågen varit färre, och de kortdistans som ändå har gått, de har haft en lägre punktlighet än vanligt. Och det här gäller särskilt flygtågen och pendeltågen i Stockholmsområdet. Och det här är ju normal trafik som ni vet som drar upp punktligheten. Dessutom har det ju varit en rätt banarbetsintensiv sommar med många omledningar som följd, vilket också påverkat. Totalt blev punktligheten för persontågen då för juni 85,3% och för juli 88,7%. Och motsvarande siffror för godstrafiken blev 66,6% och för juli då 75,4%. Har du någon bild av vad det som har dragit ner siffrorna utöver de här utmaningarna kring banarbeten och kortdistans i Stockholmsområdet, vilket ju kan till stor del väl tillskrivas en annan urspårning? Ja, alltså det är en blandad kompott. Men när vi pratar banarbeten så är det tyvärr inte bara omledningar, och att det är mycket banarbeten. Det har varit en hel del banarbeten som har dragit över tiden också. Eller en hel del, men några banarbeten av större karaktär som har dragit över tiden. Och det skapar också punktlighetsringar på vattnet. Men annars så är det en blandad kompott, och det är ju olika väder som gjort det. I början av sommaren så hade vi det steket och solkurvor, och sen kom regnet. Och så har vi haft en del IT-problem här och var också. Men förutom Hans då och urspårningen som vi pratade om i det här avsnittet, så var det ju mest, och då får vi väl ursäkta uttrycket då, spridda skurar. Spridda skurar, lite spritt, men nästan som ett ösregn kanske på slutet då, har ju regeringsuppdragen duggat tätt. Idag faktiskt, när vi spelar in det här, så fick ju Trafikverket ett nytt regeringsuppdrag som väl delvis kommer landa i ditt knä. Här blir jag själv lite orolig om du kommer ha tid att podda här i höst. Förutöver en redovisning kopplat till vår förmåga att planera och upphandla banarbeten ska den här redovisningen också innehålla, och nu citerar jag, en redogörelse över punktlighetsutvecklingen i järnvägstrafiken under minst en femårsperiod, nedbruten på ett sådant sätt att det detaljerat framgår vilka omständigheter och aktörer inom järnvägssystemet som orsakar förseningar. Det är du. Det här ska svaras på i februari 2024. Ja, men precis. Jag menar, beroende på, alltså, vi har ju väldigt mycket underlag för det här, så att det blir väl en sammanställningsövning, tänker jag. Sen får man ju se hur man lägger den. Uppdraget ligger på Trafikverket, givetvis så bör väl TTT vara en del i det. Jag har bara hunnit skumma liksom det material som har kommit, men det är klart att det är lätt att tro att det blir ärenden för TTT att hantera, såklart. Men vi jobbar ju också, alltså för en hel del handlar det om ny tag, och vi jobbar ju redan med en översyn av vårt arbete tillsammans då med JBS-styrelsen. Så förhoppningen är väl att vi förhoppningsvis är vi redan på de bollar som eftersöks då, tänker jag. Sen har jag inte hunnit se själva pressträffen heller, men jag har sett en sammanfattning, och det jag kan väl reagera på där är att man uttrycker att det ska vara tätare samverkan mellan alla aktörerna i branschen. Och är lite nyfiken
nyfiken på då, alltså, vet man då hur tät samverkan faktiskt är idag? Det är ju en fråga jag ställer mig. Mm. Du får lägga in ett T till där. Tätare tillsammans för tåg i tid. Jösses, ja. Ja, och det här med regeringsuppdrag då, så har ju säkert ingen missat att Trafikverket och Transportstyrelsen fått i uppdrag att gemensamt utreda behovet av att stärka det svenska järnvägs- och kollektivtrafikskyddet. Det här är ett uppdrag som ska redovisas den sista januari. Så det får vi se vad det leder till, om det blir precis som på flyget då, någon form av säkerhetskontroller. Jag vet inte. Hugo, det hoppas jag verkligen inte. Det borde finnas andra sätt att stärka skyddet, hoppas jag. Men vi får se. Och en annan nyhet på säkerhetstemat är att hanteringen av tillträde till järnvägsanläggningen eller anläggningarna stramas upp. Och det här görs genom att Trafikverket inför ett nytt system för just hantering av tillträde till järnvägen och byggnader knutna till anläggningen. Och det här nya systemet, det kommer införas vid månadsskiftet september-oktober. Det blir spännande. Det är ju en gammal fråga som kommer tillbaka, men med lite tydligare struktur, tror jag i alla fall. Vi får se hur reaktionerna blir i branschen. Det blir spännande. Reaktioner i branschen var det också när vi Trafikverket i våras utlyste en särskild händelse. Och den särskilda händelsen som vi har pratat om tidigare, den kommer nu att förlängas. Den gäller numera året ut. När man fattar beslutet så var ju tanken att genom etiketten särskild händelse då kraftsamla under 6 månader kring arbetet med både nuvarande och kommande tågplan. Men det här arbetet, det förlängs alltså fram till årets slut för att ta tillvara effekten av hittills genomfört arbete, men också ytterligare öka framförhållningen då, med målet då att säkerställa att vi når dit vi ska inför nästa års tågplan. Ja, är du uppsjungen där lite förresten på hur läget är i planeringen? Jag har hört att vi nu har 4 veckors framförhållning då mot ett par dagar tidigare här i våras. Och målet och ambitionen som vi ser ut att nå, det ska vara 10 veckor i oktober. Och sen då 18 veckor när T24 börjar gälla. Här kanske vi har en ljuspunkt i nyhetsflödet då. Ja, men en ljuspunkt är det ju absolut. Det är liksom ställt i relation till hur det har sett ut, så är det klart att det är mycket bättre. Alla är medvetna om att det inte är där man vill vara, men det känns lugnare och tryggare på alla håll och kanter kopplat till det. Ja, men det låter ju lite hoppfullt, men med det så sätter vi punkt för nyheterna och så ska vi väl se till att vi kan vara betydligt ljusare i nästa avsnitt då. Ja, men då var vi igång med hösten och vi har väl rätt mycket spännande på gången då. Ja, men det tycker jag ju. Vi har ju en hel del spännande namn som vi vill prata med. Ja, vi hoppas ju få en pratstund lite senare i höst här med JBS nya ordförande då, Kristoffer Tamsons. Vi hoppas också få prata med lite nya chefer i branschen. Sen vet jag ju att det är en uppföljning av den här vecka 24 som den stora avstängningen på Södra stambanan som är på gång. Och här är ju frågan då om det är den här typen av stora avstängningar som blir framtidens melodi. Anna-Pia var ju inne lite på den frågan att tidigare spår blir en avgörande faktor för att jobba med klimatanpassning. Framöver hösten också så har vi i alla fall önskemål, och vi tror väl på dem till viss del också, om att kunna följa upp utvärderingen av MPK, men också få ett samtal med våran inframinister. Det vore ju något. Men det här var ju bara några idéer, och har du en bättre så är du varmt välkommen att höra av dig till oss via mail då på adressen jarnvagspodden@trafikverket.se. Och med det så har höstens första och årets 9:e avsnitt nått sin slutstation. Vi tackar för den här gången och vinkar av med ett på återhörande. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.